Välkomna till geovloggen. Idag har jag tagit mig till Borgs herrgård här i Norrköping. Jag tänkte börja med att berätta lite historia kring det här huset som är bakom mig. Och sen så ska vi gömma en cache i området. Så vi sätter igång helt enkelt. Vid Motala Ströms lugna vatten strax väster om Norrköping reser sig Borgs herrgård. En plats där historiens vingslag fortfarande känns. Borg omnämns första gången i skrift år 1333 under kung Magnus Erikssons regeringstid, då platsen var en kungsgård. Men platsens betydelse sträcker sig ännu längre tillbaka. Arkeologiska utgrävningar i samband med nydragningen av motorvägen E4 på 1990-talet visar att här har människor levt och verkat sedan 600 till 700-talet efter Kristus. Vid undersökningarna runt 1993 fann man spår av 10-tal hus, stolphål och härdar. En charmig detalj på herrgården är den lilla hundkojan byggd på 1900-talet av gårdsnickaren. Den första fyrbynta invånaren i kojan hette Borg. År 2007 restaurerades hundkojan och fick då också status som K-märkt byggnad. Ett litet stycke kulturhistoria i sig. Ja, det har stått här i många år. Och nu har vi kommit fram till platsen där jag tänkte att jag skulle gömma en cache. Här vid det här gamla skjulet tänker jag blir jättebra. Jag ska bara dubbelkolla så att det är ledigt. Jag har kollat tidigare, men ja, vad kan jag ha missat? Jo, men det är inga problem. Det är utanför cirkeln. Ska vi plocka fram lite verktyg från ryggsäcken? Tänker så här. Jag har en kontakt här och en liten typ bison. En 3D-printad behållare. Jag tänker att du sätter den där. Så. Och så kan man vrida på den där så för att öppna. Där. Smälter in bra på det här huset. Vrider man så här för att öppna. Och så får man ta ut cachen här bakifrån. Smart. Bra kamouflerad. Ingen som kan tro att det där är en cache, va? Får jag inte glömma att ta ut koordinaterna. Så där, det var det klart. Det gjorde jag i CGO. Supersmidigt. In till herrgården ungefär 50 meter ifrån själva huvudbyggnaden där borta så finns rester från en gammal kyrka. Jag tänkte att vi skulle avsluta den här videon och titta på. Under medeltiden uppfördes en kyrka i anslutning till kungsgården. Den ersattes 1803 av den nuvarande Borgs kyrka, belägen några kilometer sydväst om herrgården. Men det som finns kvar är det eldstjärnska gravkornet från 1894. Texten på den inmurade gravstenen lyder: I denna grav vilar landshövdingen friherre Lars Eldstjärna till Borg, född 1626, död 1701. Tack för att ni hängde med på det här äventyret. Ett litet kort äventyr så här i utkanten av Norrköping. Med en liten historielektion kring Borgs herrgård. Hoppas ni gillar sådana här typer av videos och vill se mer av det. Och gör ni det så klicka på prenumerera, gilla eller dela. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Ha det gött, hej då!